choklad, Oreos kex, polkagris och kryddstyr. Du börjar med att smälta din choklad och jag har hällt i lite olja också för att det ska bli lite glansigare. När chokladen har smält klart så stoppar du i ett Oreos kex i taget och så täcker du det med choklad och sen lägger du upp det på en tallrik av något slag. Jag har valt en bricka och bara satt lite bakplåtspapper runt om. Och sen så är det bara in med dem i kylen i en 20 minuter, en halvtimme ungefär. Och sen ville jag testa att göra det med vit choklad, så jag smälte den vita chokladen och sen tog jag Oreos kexen och doppade dem i chokladen, täckte dem och la upp på en tallrik med bakplåtspapper. Medan mina kex är i kylen och stelnar så tar jag min polkagris och lägger i en påse och sen tar jag något hårt och slår sönder det så att det blir ett fint kross. Sen tar jag ut mina Oreos kex och här ser ni att jag vänder på kexet och sen så sätter jag kryddstyr och sen så ska jag ta en ny här och pressa ihop de två så att det ser ut som en macaron. Och sen så rullar jag det i polkakrosset. Och ja, man kan ju tänka på att krossa det lite finare än vad jag gjorde. Och dessutom så smälter de här fruktansvärt snabbt. Så tänk på att jobba fort om det är så att ni gör de här. För nästa julgodis så behövs choklad, polkagris och Oreos. Och sen så tar jag bara min överblivna smälta choklad från den förra. Och häller ut på en bakplåtsklädd tallrik. Eller ja, pajform har jag här. Och sen så återigen tar jag polkagris, men den här gången lägger jag också till Oreos kex och krossar ihop det till ett fint kross. Och nu när jag är helt ur fokus så tar jag mitt kross och så bara strör jag det på den smälta chokladen som jag har hällt ut sen innan. Och sen tar jag även den överblivna vita chokladen som jag hade kvar och bara sprinklar det runt över tills att min vita choklad är slut helt enkelt. Sen lägger jag in den i kylen med. När den har legat i kylen i ungefär 20 minuter så tar jag ut den och sen så ska jag då krossa den. Det gick inte så jättebra med kniv, det gick lite bättre när jag använde mina händer. Så det gjorde jag här och sen så fick jag bara dela den lite extra med kniven. Och här är mina färdiga julgodis eller Christmas treats. Jag hoppas att ni tyckte det här var en rolig video att kolla på. Ni får ha en fortsatt trevlig dag och tills vi ses igen så får ni ha det super. Hejdå!